Io, välkommen tillbaka. Det här är Annika och Graham. Jag ska gå igenom ekvationer. Det här är 2.4. Och om du vill hänga med så ta fram boken. Öppna i sidan 73 att börja med. Okej. Den första frågan egentligen är, vad är ekvationer? Eller vad är en ekvation? Jo, barnen brukar ju leka med gångbrädan. Jag brukar använda den här som exempel. Det betyder att den här vänster sida, jag kallar den för vänsterled, måste vara lika med höger led. Det måste vara balans. Okay? Man använder också balansvåg. Man använder fortfarande de. Det är inte ofta att man ser dem, men balansvåg använder man. Det betyder att du har två så här, du har så och sen har du så och sen har du så. Och den här vänsterled ska vara samma som högerled. Och den som är viktigast är att du har lika med tecken. Lika med tecken. Kom ni ihåg när vi pratar om tryck? Tryck. Så. Om jag har bara 3x addera med 1, det är ju ett tryck. Men om jag säger 3x addera med 1 är lika med 7, då vet jag att det här är en ekvation på grund av den här tecken. Lika med tecken. Okej. Okay. Hur man löser ekvationer. Okay. Jag ska börja väldigt, väldigt enkelt och sen komplicerar jag. Okay. Till exempel, jag har x addera med 9 är lika med 11 till exempel. Okay. Mitt mål är jag har x bara. Du ser redan i svaret där det är 2. Men hur gör man då? När du ser addition där, du ska subtrahera istället. Subtrahera, inte addera. Så ser du att du har x är lika med 2. Däremot, om jag har x subtraherar med 3 är lika med 5. Jag har addition, subtrahera där. Så jag måste addera motsatta tal, heter det. Så att den här blir 0, så har jag x är lika med 8. Så 8, man kan titta här om man har gjort rätt, det här är 2. Addera med 9 är lika med 11. 11 är lika med 11. Så vänster led är lika med höger led. Om de är lika, då är den rätt. Om vi ska titta då den här, 8 subtraherar med 3 är lika med 5. Där 5 är lika med 5. Vänster led är lika med höger led. Okej. Vad händer då om man har multiplikation istället? Så att 3x är lika med 18 till exempel. Det ser vi att det är multiplikation och motsatsen till multiplikation är division. Så vi måste dividera den med 3, inte med 8. Varför skrev jag med 8 där? Men det är ska vara med 3. Så har vi x är lika med 6. Om vi vill testa så har vi 3 multiplicerar med 6 är det 18. Så har vi 18 är lika med 18. Vänster led är lika med högerled. Som jag har sagt nu, den är väldigt, väldigt enkelt just nu. Men vad händer om vi har multiplikation, till exempel x genom 4 är lika med 5? Då motsatsen till division är ju multiplikation. Så vi multiplicerar båda led med 4. Så att den här blir 1. Alltså när täljaren och nämnaren är lika, då är de 1. Samma sak här, det är ju 1. Den där också blir 1. Så har vi x är lika med 20. Varför tror du att den här 4 multiplicerar med
x genom 4 multiplicerar med 4 som jag har gjort det. I kapitel 1 så gjorde vi så här, vi har 4x dividerat med 4, så den här blir 1. Okej, om vi testar den så har vi 20 dividerat med 4 är lika med 5, så har vi 5 är lika med 5. Vänster led är lika med höger led. Okej, vi fortsätter. Här, då har vi kombinerat allt, saker och ting nu. Vi har multiplikation här emellan och vi har subtraktion emellan där. Men när du ser sådana här, den som du gör först är att du ska göra plus eller minus till noll. Så vi har subtraktion här eller minus, vi ska göra den till noll. Så vi har addera med 15, addera med 15. Då är den här 0, jag skriver 0 där uppe. Så har jag 4x är lika med 4, 64. Och sen vad ska jag göra? Jag vill få bort 4 där, så jag måste dividera båda led med 4. Så har vi x är lika med 16. Om du har märkt nu kanske när jag gör allting här från början, vad jag gör till höger led eller vänster led, jag måste göra också till höger led. Okay. Här jag adderade med 3 i vänster led, jag adderade också 3 till höger led. Och det är samma sak som vi ska göra här. Okay. Som vi har gjort det. Allting som vi gör med vänster led och vi måste göra också med höger led eller tvärtom. Eller vice versa heter den. Ska vi testa om det här är rätt, så har vi 4x addera med subtraherar. 15 är lika med 49. Okay. Så 4 multiplicerar med 16. Subtraherar med 15 är lika med 49. Så har vi 64 subtraherar med 15. 49. Så har vi 49 är lika med 49. Så vänster led är lika med höger led. Då det här är rätt lösning. Okej. Okay? De är lika där. Nästa. Så om du ser här nu. I är på höger led. Om det är jättesvårt för dig att lösa ekvation, att variabel är på höger led, så byter du platsen. Jag byter här platsen. Är lika med 17. Den här byter jag med den här. Nu är den klar. Okay, nu kan jag lösa. Okay, vi har ju division här. Vi har nämnare som är 5. Men vi har också minus 11. Som jag har sagt innan. Den som vi ska göra först, vi ska titta på plus eller minus. Vi har minus 11 här, så vi måste addera med 11. 11, då är den här 0. Så har vi i genom 5 är lika med 28. Och sen vi ska bli av med 5 genom att multiplicera 5 till båda led. Så har vi, den här blir 1 nu, så har vi i är lika med 40. 140. Och vi ska testa om vi har gjort rätt. Så har vi i genom 5 subtraherar med 11. Så har vi 17 är lika med 140 genom 5 subtraherar med 11. Så har vi 17 är lika med, det är ju 2. Sen har vi 4 där och det är 8 subtraherar med 11. Så har vi 17 är lika med 17. Vänster led är lika med höger led. Så det här är rätt. Några till. Ska vi titta här. Finns i din bok. I ask B är det dubbelt så många tändstickor som i ask A. Okej. Så det här är. Det finns så många där. Och det finns dubbelt så många där. Hur många är det i vardera asken? Teckna en ekvation och lös den. Så vi har
x. Och därmed 3x är 2x, menade jag. 2x. Och därmed 2 är lika med 5, 10, 14. Okej. Vi samlar den här. De är likadana, så har vi 3x. Och därmed 2 är lika med 14. Vi tittar på plus eller minus, så vi ser plus 2. Så vi måste subtrahera båda led med 2, så att den här blir 0. Så har vi 3x är lika med 12. Dividerar vi båda led med 3, med 3. X är lika med 4. Så det finns 4 stycken här, alltså 4 stycken, och det finns 8 stycken där. Prövning, så har vi 3x, och därmed 2, skvara gör lika med 14. Så 3 multiplicerar med 4, och därmed 2 är lika med 14, så har vi, vad blir det? 12 plus 2, det är 14 är lika med 14. Så vänster led är lika med höger led. Så det här är rätt. Lite till. Nu är det lite mer komplicerat. Som jag sa innan till er, om det är svårt för er att se, då kan vi byta platsen. Så har vi 7z, subtraherar med 2z, och därmed 2 är lika med 37. Nu har vi bytt. Den här är, båda har z. Så det kan vi förenkla, så har vi 5z, och därmed 2 är lika med 37. Och nu ska vi leta efter plus och minus, så har vi negativ 2 där, minus 2. Så har vi 5z är lika med 35. Det är ju multiplikation, så vi dividerar med 5. Med 5, så z är lika med 7. Ska vi se om det är rätt? Så vi har 37, jag använder den. 37 är lika med 7 multiplicerat med 7, subtraherar med 2 multiplicerat med 7, z är 7, och därmed 2. Så har vi 37 är lika med 49 minus 14, och därmed 2. Okej, så 37 är lika med 49 minus 14 är det 35, och därmed 2. Så har vi 37 är lika med 37. Det funkade. Ska vi titta nästa. Här nu då. Nu har vi decimaler. Jätteviktigt att du lär dig också med decimaler. Så vi ska titta först med positiv och negativ, eller plus och minus, eller addition och subtraktion. Så vi har subtraktion just nu, så vi adderar 2,7 båda led. Kom ihåg att man gör båda led. Så har vi x genom 10 är lika med, vad blir det? 6,1. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 10, så har vi x är lika med 61. Okej, ska vi titta om det är sant. X genom 10 subtraherar med 2,7 är lika med 3,4. Så 61 genom 10 subtraherar med 2,7 är lika med 3,4. Så vi har 6,1. Därför att kommatecken där. Där på grund av 10 är nolla. Så tar vi 2,7 är lika med 3,4. Så har vi 4 där och den här blir 5. 5 minus 2 är ju 3. Så 3,4 är lika med 3,4. Då är det här rätt svar. Några till. Okej, nu är det decimaler igen. Okej, också om vi har negativt här nu. Okej. Ja. Så vi har just nu är det plus där. Så vi kan subtrahera med 1,4. Med 1,4. Sen vi har 0 där nu. Så vi har 3y
Helicamed, no, negative 0,6. Ja, 0,6 är det negativ därför att vi har den här talet här, eller siffrorna är större här än den där. Så vi har negativ. När ni ser negativ här, ja, ni ser negativ där, ni ska dividera också med negativ. Exakt samma. Så vi har negativ 3. Så negativ negativ, det blir positiv, så har vi bara y kvar. Och negativ negativ, det är positiv också. Så vi blir 0,2. Vi ska titta om det blir så. 1,4 subtraherar 3y är lika med 0,8. Nu ser jag att det är inte det. Kanske, nej, jo. 1,4 subtraherar 3 multiplicerar med 0,2 är lika med 0,8. 1,4 subtraherar med 0,6. Den här blir 0,6 är lika med 0,8. Så har vi 0,8 är lika med 0,8. Jag trodde det var fel. Så det här är rätt. Ja, nästa. Då har vi, oj, nu har vi två här. Nu vi har multiplikation här, sen vi har division. Men som jag sa innan, ni tittar först på plus eller minus. Så ser vi att det finns plus 3 här, så vi måste subtrahera 3. Båda led, så den här blir 0, så har vi bara 3x genom 5 är lika med 6. Och sen tittar jag på nämnaren, därför nämnaren är det svåraste och en av de svåraste att bli av med. Så tittar jag, nämnaren är 5, så jag måste multiplicera båda led med 5. Så att den försvinner, så har jag 3x är lika med 30. Och sen kan jag dividera med 3. Så x är lika med 10. Vi får väl se om den är rätt, så har vi 3x genom 5. Att därmed 3 är lika med 9. Så har vi 3 multiplicerar med 10, x är 10 genom 5. Att därmed 3 är lika med 9. Så har vi 30 dividerat med 5 är ju 6. Att därmed 3 är lika med 9. Vänster led är lika med höger led. Så den här är rätt. Sista exempel. Okej. Oj, som ni ser här nu. Jag ska skriva om den. Lite större är lika med 16 genom x subtraherar med 2 är därmed 3. Okej. I numeriska uttryck, om ni har två termer, antingen i nämnaren eller täljaren, det finns osynlig parentes. Så. Men det är inte den som vi ska titta först. Vi ska se till att det blir, vad heter den nu då? Titta på plus och minus. Vi har minus här, men det är inte det. Det är inom parentes, som du ser. Det finns minus här. Men vi bryr inte på den än så länge. Därför det är inom parentes, som jag har sagt. Så den här, vi har plus 3 här. Det är ensam, så kan vi addera båda led med, nej, subtrahera båda led med 3. Varför addera? Subtrahera båda led med 3. Så att den här blir 0. Så har vi 2 är lika med 16 genom x dividerat med 2. Skriver jag med parentes nu. Nu kan jag multiplicera båda led med negativ 2. X minus 2. Den här också, x minus 2. Och de här blir 1. Så om jag skulle multiplicera in den så har vi 2x subtraherat med 4 är lika med 16. Nu är det led. Adderar jag både led med 4 så har jag 2x är lika med 10, är 20. Som du ser där. Dividerar jag både led med 2 så har jag x är lika med 10. Och vi ska se om den här är rätt. Så har vi 5 är lika med 16 genom 10 subtraherar med 2 adderar med 3. Så har vi 5 är lika med 16 genom
Addera med 3. Och det här är ju 2. Så 2 addera med 3 är ju 5. Så 5 är lika med 5. Så det här är rätt. Så ekvation kan vara väldigt enkelt eller väldigt komplicerad. Och när du känner dig att du är redo att lösa på egen hand, så går du till sidan 73 och du ska göra till 78 menar jag, och du ska göra uppgifterna 73 till 102. Och lycka till, och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!